Mitt under dagisavslutningen kom den. En kraftig jordbävning på 6,9 på Richterskalan. 200 personer skadades och en kvinna dödades i jordbävningen som hade sitt centrum i havet utanför Japan. Minst 25 hus rasade ihop på Noto-halvön 30 mil väster om Tokyo. Men skalvet kändes också i huvudstaden. Det stora skalvet följdes av flera små efterskalv. Av de 200 som skadades fick de flesta lindriga skador.